känslan nu då att vara hemma och alldeles strax ska spela matcher? Ja, det ska bli jättekul faktiskt. Hoppas att det kan bli ett litet uppsving här i stan och komma lite folk till matcherna så att jag gör något nytt här. Men det är ju att nu kommer det ju vara väldigt mycket fokus på dig och publiken kommer komma hit mycket för din skull. Är det någonting du är nervös för? Jag tror att jag kommer bli det i alla fall. Just nu inte så mycket, men det är väl något som jag kommer känna av, tror jag. Att jag har lite extra ögon på mig än vad jag brukar ha. Så att, ja, nu, jag får se till att skärpa mig. Är det någon risk att du inte skärper dig, menar du? Nej, absolut inte. Jag kommer göra vad jag kan. Men det var länge sedan jag spelade match och det spelar ingen roll hur mycket man tränar, utan matcher är helt annorlunda. Så att det kommer kännas både psykiskt och fysiskt att jag inte har spelat match på ett tag, tror jag. Ja, hur är formen? Jag trodde att den var bra tills jag tränade igår i alla fall. Men då hade jag en flygresa och några dagar utan träning i benen. Så att det kändes av verkligen. Men annars har jag tränat på väldigt bra i alla fall tills nu. Det kan ju annars ta ett tag att komma in i ett nytt lag. Nu är ju inte hästen så nytt för dig i och med att du har tränat en del med dem under somrarna och sådär. Men vad känner du? Är du införstådd med hur hästen spelar och taktiska finesser och sånt? Ja, vi har inte riktigt haft några sådana träningar. Men jag har som sagt med och tjuvtränade på sommaren där och försäsongen med dem lite. Så att, jag har lite koll i alla fall istället för att det är ett helt nytt lag. Så att, jag hoppas att de här träningarna idag och på tisdag och även förmiddagspasset på onsdag ska hjälpa mig lite. Finns det någon sportslig utmaning för dig att spela i division 1? Ja, det är klart. Alltså, det är en mindre marginal än vad man tror, tror jag, mellan de här spelarna som är på högsta nivå. Det är liksom, varje spelare är bara lite bättre och gör sakerna lite snabbare. Och det gör att det går lite fortare. Så att jag tror att jag kommer få lite mer tid här, men det är något som jag kommer behöva de här första matcherna i alla fall. Ja, vad kan publiken förvänta sig av det då? Inte en massa mål i alla fall, sa du? Nej, inte massa mål. Något mål hoppas jag väl kunna bidra med. Men jag är som sagt, min styrka som spelare är just att vara starkt defensivt och ganska stor och stark back som håller borta motståndarna från vårat mål och har ganska duktig boxplay också. Så jag hoppas jag kunna bidra ganska mycket i det defensiva spelet. Och så här på presskonferensen så lovar du att inte släppa förbi någon i en mot en. Det låter självsäkert. Ja, det kan alltid uppstå olika situationer. Men just om det kommer en mot en från röda och in, om man säger, när vi har samma fart, då kommer jag inte släppa förbi någon. Det lovar jag.